1914, a polar explorer with a crew left from England for Antarctica. Just days before reaching its final destination, the voyage ended. Shackleton, who led the voyage, was stuck in the Antarctic pack ice with his ship Endurance. Ever since then, attempts have been made to find Endurance in the depths of the sea, but in vain. In 2021, another attempt was made, this time by Falklands Maritime Heritage Trust, and with the help of Saab's autonomous underwater vehicle Sabertooth. Vem var Shackleton? Jo, Shackleton, eller Sir Ernest Shackleton, föddes 1874. Han var av irländsk-brittisk bakgrund. En erkänd polarforskare, hade gjort flera forskningsexpeditioner. Bland annat en forskningsexpedition 1909 där han tävlade mot Scott bland annat, men som misslyckades. Men han insåg innan det var katastrofen att det här var, nej, vi kommer inte längre, vi klarar inte. Det var 16 mil kvar bara, men nej, vi måste vända tillbaka. Och det här ledarskapet, den här liksom speciella omsorgen om sin expedition gjorde att han, när han kom hem sen, hyllades och blev just Sir Ernest Shackleton. Han blev adlad. Men han var en äventyrare och en fantastiskt karismatisk person. Han var omtalad om att han fick folk med sig. Han kanske inte var den bästa på att planera och de här expeditionerna, men han lyckades ofta väldigt nära in på avresa få till finansiering och förberedelser som annars kanske hade tagit betydligt längre tid. Så det är väl kanske ett utmärkande drag. Men 1914 så var det dags igen. Han skulle göra en stor expedition. Han skulle då korsa Antarktis, det var tanken. Men för att få då besättning så hade han satt in en annons där han i princip sa så här att vill ni ha äventyr med oklar utgång? Vill ni med stora risker? Och så vidare. Så att han verkligen målade upp då det farofyllda, det negativa, det riskerna med den expeditionen. Men han fick snabbt en besättning på 28 man, inklusive kapten. Han hade lärt sig av Amundsens expeditioner över Sydpolen och att man ska ha hundar. Så ett stort antal hundar fördes med på fartyget. Och vad hette fartyget? Jo, det hette Endurance. Endurance var en bergatin som byggdes i Norge under namnet Polaris. Men Shackleton var inte nöjd med det här namnet när han hade köpt fartyget, utan han ville döpa om det. Och då döpte han om det efter sin familjs motto: By endurance we conquer. Men första världskriget hade brutit ut. Så att han tänkte, ska vi verkligen göra den expeditionen? Det är ju ett krig nu. Jag måste kontakta flottan. Så han kontaktade amiraliteten och erbjöd sitt fartyg till flottan. Men fick svaret att de var inte intresserade och att han skulle fortsätta med expeditionen. Så att han satte av kurs i 1914 och åkte ner mot Antarktis. Och kom så långt så att det var bara ett par dagsresor kvar när de fick problem med drivis. Och den här drivisen, den blev värre, och fartyget, som också var ångeldat, den hade en maskin också på, det var inte bara segel, körde fast isen. Och de försökte på alla möjliga sätt att få loss det. De försökte såga loss fartyget, men till slut gav de upp. Och då sa Shackleton så här, han var också känd under namnet The Boss. Många hade en väldigt stor tilltro till honom, och det skulle visa sig vara, de skulle få sina dröm, eller vad säger jag, besannats, att han var en exceptionell person. I alla fall, men det här blir vårt vinterläger.
Så då slog de läger där i drivisen med den risk då att de drev ju runt lite grann på de här stora isblocken. Han inrättade ett regemente där man hade rutiner, man klippte sig, man spelade fotboll och man hade lyssnat på musik och man hade föreställningar på det här fartyget då. Så man hade ganska bra, och besättningen började komma närmare hundarna och började se dem som sina egna. Så det var en väldigt speciell tid där. Men till slut då så började isen röra på sig och det började trycka enormt mycket på skeppet. Och till slut så kom man till insikten att vi måste överge skeppet. Och till slut så började då Endurance sjunka och försvinna ner på havets botten. Men man slog läger på isen och försökte då försörja sig så gott som det gick med pingvinkött och fåglar och säl framförallt då. Men till slut gick det inte längre, utan man hade naturligtvis räddat över en hel del av utrustningen och av de 3 stycken livbåtar som fanns. Så att till slut bestämde man sig för att Shackleton sa så här: vi måste åka vidare. Vi måste söka skydd på fast mark och avsluta den expeditionen. Och det unika med honom var att han såg liksom inte expeditionen som ett misslyckande, utan han såg, nu är det så här, nu ska jag rädda er hem. Det är min uppgift. Så han var väldigt så här modern i sitt ledarskap och fantastisk på att inspirera då och få den här vardagen att fungera. För i såna här trängda situationer, i små utrymmen under svåra förhållanden, så är det ju känt att man blir ju väldigt lätt skapas konflikter på olika sätt. Men i alla fall, då bestämde de sig för att åka. Då skulle de ta de här små båtarna och åka över Väderhavet bort till Elefantön, Elephant Island som den heter då. Där var den närmaste fasta land man skulle ta. Och efter enorma vedermödor med vågor, 15 meter höga vågor, och de var så svullna så tungorna och munnarna och läpparna var så svullna så de kunde inte äta ens. Men till slut så når de då fast mark på Elefantön. Men där inser Shackleton ganska snabbt att det här kommer vi inte kunna vara kvar. Den är obebodd. Det finns ingen hjälp att få på ön. Utan man måste ta sig till Sydgeorgien. Där finns det norsk valstation som man skulle kunna ta sig till och få hjälp och förnödenheter. Så att han beslutar sig, för han tillsammans med 5 personer i en båt på ungefär 10 meter, en öppen båt. Man försöker visserligen spänna någon form av presenning på den, man kryper ner i båten, man åker iväg. Och det är alltså 100 mil, och nu pratar jag inte sjömil, nu pratar jag 100 vanliga mil till den här. Och det är en otrolig bedrift som de gör. Och lyckas alltså ta sig över den här i nästan konstant storm över till då Sydgeorgien. Men när de kommer närmare ön så visar det sig att det går inte att komma land. Det tar flera dagar för dem att hitta en passage in mot land. Och när de kommer fram, då är de ju 6 personer och 3 av personerna är ganska utmattade och ganska illa däran. Shackleton själv är också väldigt trött, men det visar han inte. Han har under resans gång visat på att han är beredd att ta det tuffaste. Till exempel när de skulle lotta ut sovsäckar bland besättningen, så råkade det vara alltid han som fick den sämsta sovsäcken tillsammans med befälen. Så här visar han ett ganska modernt och spännande och liksom ovanligt ledarskap. Han går alltså tillsammans med 2 andra över, och nu ska han plötsligt bli bergsbestigare också då. Så att de lyckas ta en del skruvar som de skruvar på kängorna, bultar alltså som kan få lite fäste, och klättrar över, för de är alltså på fel sida, så de klättrar över det här berget helt enkelt. Och till slut så kommer de fram. Och då blir de mötta där, och Shackleton frågar: känner ni inte igen mig? Nej, jag känner inte igen er, men jag känner igen er röst. Jag är Shackleton, säger han. Och då vänder sig, sägs det då att de vänder sig vederbörande och börjar gråta. Så att det är en väldigt stark situation där. De får hjälp.
Men det misslyckas flera expeditioner att rädda de personer som de hoppas vara kvar. De vet ju inte om de här personerna är vid liv som att de har lämnat. Men först lyckades de hämta de här 3 personerna som de hade lämnat. Det gjorde de ganska snabbt. Men sen när de kommer fram då så undrar de vilka är i liv? Vilka finns kvar? Och det visar sig att alla 22 besättningsmän har överlevt. Så att det här blir ju det är en totalt misslyckande men också en total succé i att han lyckas alltså rädda alla sina besättningsmän i livet. Och tas tillbaka till Storbritannien så småningom och blir där hyllad som en hjälte. Och under den här tiden så har liksom hela besättningen satt allt sin tilltro till honom då. De kallar honom för the boss så att säga. Så att han är en ovanlig person och speciell person som sen tyvärr då några år senare förolyckas. Han dör av hjärtattack när han gör en annan expedition 1922. Men vad hände då med fartyget? Jo, fartyget det var ju då fastfruset i isen som ni kommer ihåg. Det blev då hoptryckt och tryckte sönder och sen sjönk då. Och det sjönk på ett område som är väldigt djupt vatten. 3008 meters djup. Det här har varit så mytomspunnet och inte minst i Storbritannien så har det här vraket varit så otroligt mytomspunnet. Så man har ju sökt med ljus och lykta efter det här fartyget. Men det är ju stora djup. Det är stora områden och man visste ju inte riktigt, för man hade alltså drivit en del, så man visste ju inte riktigt exakt var fartyget hade sjunkit. Men man hade ju en besättningsmedlem som var otroligt duktig på navigation och det var ju tack vare den personen då som man lyckades ändå utan ljus, för det var ju mörkt då när man gjorde den här överskeppningen då till Elefantön i första hand som lyckades då. Så att men tack vare olika små pusselbitar då så har man ju kunnat lagt en karta och avgränsat den här sökområdet. In the next episode, a new expedition takes shape and we meet the Saab employees who are preparing their craft to find endurance in Antarctica.